Asgrymt. Hur många gånger har du vunnit? Det här är första gången, så en gång. Ja. Eller två, men vi fick vann. Ja. Hur fick ni till? Ja, den har väl varit några år. Ja, den har varit några år. Men sen var det fin. Hur fick ni reda på namnet? Vi visste ingenting för förra. De som går i femma nu, de hade det här för oss. Så Lotten kom till klassen och så berättade hon om den. Så då fick vi reda på namnet. Vad ska vi göra nu? Det vet vi inte. Vi har ingen aning. Något kul. Ja, kul. Kul att läsa. Ingen aning. Vill ni vara med nästa år? Ja. Kommer ni att använda samma jobb nästa år? Jag tror inte. Jag vet inte, för det är ju också någon spyrare och vi kommer gå i femma nästa år. Ja. Så då är det de som går i trean nu som ska gå till.